Det tycker jag är väldigt kul, för att man gnäller mycket på skolorna idag. Att svenska skolan har så dålig historieundervisning och det är därför vi får nynazister och sådär. Men jag tror inte att det är, fan, Sverige måste ju ha den bästa historieundervisningen i världen. Eller hur? I skolan. Fan, både lärarna och böckerna är ju historiska. Alltså det är... Nej, men jag får för mig, alltså... Nej, men någonstans så får jag för mig så här att... De som verkligen levde under kriget, det är de som inte vet någonting om kriget. Fråga människor som levde under andra världskriget så här, varför gjorde inte så? Varför var svenskarna så jävla fega? Ja, vi visste inte att det var krig. Nej, men det var ju krig i hela världen. Ja, vi hade ingen aning om det här i Sverige. Men fan, de gasade ju ihjäl 6 miljoner judar. Ja, det visste inte vi. Men fan, tyskarna gick ju rakt över Sverige in i Norge. Så här, vi såg inga tyskar. Alltså... Det var liksom inte Fritz och Helmut som var och kollade fritidshus. Det var liksom 465 000 tyskar som var här liksom. Bara Engelbrektsdivisionen var 35 000. Här. Vi såg inte dem. Alltså. Fan, min generation som varit uppe i Sälen eller i Åre och sådär. Vi vet ju det att det är en jävla tysk i hela backen så då fan ser man honom. Alltså det, nej, men det är liksom ingen snack. Va? Nej. En 500 000 tyska, ja, men vi fan. Men jag känner att jag har turnerat runt lite grann nu runt omkring och sådär. Jag har varit utomlands och jobbat. Och det är så här alltså med svenska killar. Jag är ledsen killar, men är de största jävla fjantarna i hela Sverige. Eller vad säger ni killar? Nej, precis. Ta. Sluta då. Buu. Hade någon av er killar ställt sig på scen i mitt hemland och sagt att ni iranier, ni är de fjantigaste killarna i hela världen. Då hade ingen suttit så här, nej. Jag hade haft en skuddmissil uppkörd i arsle för länge sedan, va? Det är, och jag försöker, alltså, invandrarna måste anpassa sig, det är så mycket snäga, invandrarna måste anpassa sig. Och jag har försökt, alltså, jag har försökt. Jag har gjort allt jag har kunnat, jag har tagit på mig vita strumpor och flanellskjorta. Liksom, gått in och beställt 52 starköl för att det är happy hour. Jag har gjort allt det där, va? Och det är de här killarna som kommer fram till mig också 2:45. Ni vet så här, snusen rinner ner lite läcker såhär. Så bara, varför tar ni blattar våra tjejer? Gissa jävla idiot. Alltså det...